Det är bara att köra rakt fram. Men... Jävla lallare. Kolla. Fuck you. såg du att han sträckte fuck you? Såg du inte det? Han bara så här. Announcer of all time too, man. When that guy starts wailing, you get so pumped up. Seriously, his fucking head gets red. he's so intense, man. Like if you watch boxing, they're much more smooth. Yeah, Bruce Buffer. Ja, precis. Och du kanske ska tvätta lite runt munnen också. Oj, det ligger mitt i vägen. Han var lite fel där kanske. Ja. The reason I asked about that in particular because there was this interesting discussion going into the third. I don't know if you noticed it on the broadcast where they picked up on the fact that you asked your coaches like, okay, where am I at? What do I have to do in this third round? And they were wondering if you were thinking of maybe coasting in the third. What did you mean when you asked your coaches about that? And is that something you typically ask going into? Liksom här inbakat i industriområdet. Oj, industriområdet. Oj, industriområdet. Oj, såg du att vi kom eller? Jag såg en sån här. Jag såg en sån här pateka som funkade inte. Lilla gubben. Kolla hur han tar. Ja. Herregud, det är en jävla dåre alltså. Ja, men jag ska stänga till här för han bara fortsätter liksom. Där. Lever du eller? Alltså, han hade noll! Han bara satt och drömde sig bort. Alltså han kör ju inte ens snabbare! Nej. Är han på riktigt eller? Ja, det är ju söndagsfirare alltså. Det är helt otroligt alltså. Att han ska ut igen liksom. Han fattade inte grejen. Han tyckte det var jobbigt att ha den här snubben i arslet. Det var därför han flyttade med sig. Han kör väl 2 km i timmen snabbare än högerfilen. Ja. Alltså, när det kommer upp en jävel, då ska han ut. Men det är ett jävla pucko. Fucking jävla tomta alltså. Wow. with him was a lot of fun and a great cast of guys. You enjoy the process of making films? Absolutely. Yeah. It's an interesting process and not something I ever saw myself doing. I think I was in Tiny Tim in the 6th grade. Oj. Vad i helvete? This is fun. Glamour life. Blow up the kids who ain't half as nice. Swear to what the Alltså wow! Kör! Wow!
Nicky's personality himself, and it's also with the addition of, I think, John Danaher's ability to teach people in a very quick fashion. You know what I mean? I know my style is totally different, totally unique. There are fighters that do have a similar style base that come from a similar background, from the sport karate background, like Stephen Thompson, Mike Page, some of those guys. But I'm a little bit of a different beast. Men alltså vilken stjärna. Vilken jävla stjärna alltså. Herregud. Vad säger du, pappa? Men Du säger samma. fuck alltså. Oj, oj, oj. Ja. Kim, Nicke, Andreas, och sen ska vi ha fly. så var det Karro, Gunilla, Åsa. Jaha. Oj, oj. Nej, Lotta var det. Det kan vi göra. Jag tror de skulle svänga. Jag äter allt och bitar. Alltså, gud alltså. Inte mycket om och men. Så kom ni hit. Med eller? Va? Gjorde han så här? Gjorde han så här? Är han skön i huvudet eller? Hörru, du har vägningsplikt! Är du skön eller? Är du skön? Är du skön? Höger, det är vägningsplikt för dig! Använd ögonen! Han vet. Vilken jävla dåre.